ska prata om två kriminalfall som väckt stor uppmärksamhet och kanske framförallt väldigt starka känslor i veckan. Den 9 januari så hittades en familj på 4 personer döda i sitt hem i Bjärred. Och väldigt tidigt så uteslöt polisen att det skulle vara en utomstående gärningsman. Det var då man började tala om familjetragedi och så vidare. I fredags så kom beskedet att föräldrarna lämnat ett brev där de skriver att de gemensamt kommit fram till att avsluta sina döttrars liv och sen sina egna. Det ska också handla om Ulricehamn där man i veckan löste ett mord. Det handlar om kvinnan som dödades i ett motionsspår i oktober förra året. Hassar, du kommer att hjälpa oss att titta lite närmare på de här två fallen. Men innan vi gör det så skulle jag vilja hälsa god morgon till Lina Isaksson Funke från polisen i Skåne. God morgon, Lina. God morgon. Du, vad kan du berätta för oss om utvecklingen och händelseutvecklingen i fallet i Bjärred? Ja, det som vi gick ut med i fredags var ju den här nya informationen om att föräldrarna gemensamt tagit det här beslutet, som du sa, att avsluta dels sina barns liv och dels sitt eget liv. Och anledningen till det beskriver man var barnens sjukdomssituation. Man såg inte någon livskvalitet, man såg ingen framtid och därför tog man det här beslutet. Hur har reaktionerna i Bjärred varit? Alltså hur mår de som bor där? Det har varit mycket reaktioner kring det här fallet såklart, både för de anhöriga runt omkring familjen, för boende i Bjärred, men jag tror också att det har påverkat hela Sverige mer eller mindre. Det är någonting som berör oss alla. Vi har inte fått så mycket information om vad det var för sjukdomar de här två flickorna skulle ha, som skulle ha då varit anledningen för föräldrarna i föräldrarnas sinne till att begå det här brottet. Kan du berätta någonting mer om det? Nej, vi har ju en del information som vi har valt att inte gå ut med, och det är ju framförallt med hänsyn till familjens anhöriga som finns kvar och också hänsyn till de barnen som inte längre finns hos oss. Men du, betyder det, Lina, att ni är helt säkra på från polisens sida att det är båda föräldrarna som alltså har gjort det här och båda har varit med på det? Vi är så pass säkra på att båda föräldrarna har tagit beslutet i samförstånd så att vi går ut med den här informationen. Det är också därför den information som vi inte gick ut med direkt i början när vi upptäckte vad som hade hänt. Utan det handlar ju om att försäkra sig om att den information som polisen går ut med stämmer och att vi inte spekulerar kring någonting. Sen så avvaktar vi fortfarande en hel del resultat och vi kan inte i nuläget gå ut och tala om exakt händelseförloppet i villan och vad det är som har hänt. Utan där får vi avvakta resultat från bland annat obduktioner och övrig teknisk undersökning. När tror du att polisen kommer kunna gå ut med mer information? Ja, det är svårt att säga. Det kommer dröja några veckor här innan vi får resultaten. Och sen så ska det förstås göras en bedömning om vilken information vi går ut med. Det pågår ju en förundersökning om mord och det omfattas ju såklart av ganska mycket sekretess. Stort tack, Lina Isaksson Funke från polisen i Skåne. Ja, Hasse, Aro, vad tänker du om det här fruktansvärda mordet i Bjärred? Det har ju aldrig hänt tidigare. Det här är något fullständigt unikt. Och, alltså det är svårt, tycker jag, att formulera vad man känner. Å ena sidan så en familj i djup tragik, döttrarna är sjuka. Och då fattar föräldrarna gemensamt det här beslutet. Å andra sidan så är de ju inte dödssjuka. Det är ju inte så att de kommer att dö av den här sjukdomen. Utan det är livet som kommer bli svårt. Och hur har man resonerat? Hur kommer man fram till ett sånt här beslut? Hur tar man upp överhuvudtaget diskussionen? Det är väldigt mycket tankar som rör sig i huvudet när man försöker sätta sig in i hur det var i den här familjen. Mm. Rent polisiärt då, och liksom, ja, krimtekniskt. Hur tänker du kring hur arbetet har varit och... Man förstod ju ganska tidigt att det var något liknande som hade hänt. Man kallade det för familjetragedi, och det är ju liksom en vedertaget term inom polisen när så att säga den ansvarige för det som har hänt finns med bland de döda. Mm. Oftast är det ju så att det är en i familjen som bestämmer sig för att de andra inte längre ska leva och ta livet av dem och sen ta livet av sig själv. Mm. Och då har det inte varit någon diskussion eller någonting, utan då har det ju varit att han oftast är en hand och har mördat de andra och sen tagit sitt eget liv. I det här fallet är det ju annorlunda. Och det är det som gör att det är så svårt att ta in. Därför här har man ju faktiskt, om nu de här uppgifterna stämmer, resonerat sig fram till den här lösningen. Alltså och polisen där... i Skåne verkar ju ganska övertygad om att det är så här det har gått till. De har ju ändå väntat med att gå ut med de här uppgifterna just för att vara säkra. Men jag tror också att de vill också bevisa, eller i alla fall säkra upp, att det verkligen är så det har gått till.
Därför det är en sak att det finns ett brev där som säger att så här har det gått till. Mm. Sen vill de väl kanske så långt som möjligt på den här korta tiden de ändå haft på sig verifiera att ja, det verkar vara troligt att det är så det har gått till. Jag tänker, ur ett mänskligt perspektiv så går det liksom inte att förstå det som har hänt, såklart. Men människor har ju försökt hantera det på olika sätt. Bland annat genom att till exempel ställa sig kritisk till hur poliser och myndigheter har skött den familjen innan allt det här hände. Alltså det är många som har sagt att, men om de mådde så här dåligt, kunde man ha gjort någonting? Kunde man ha vetat? Kunde man ha gått in tidigare? Ja, det är ju inte polisens sak direkt då innan det här hände. Det är ju svårt, därför att jag menar, om det är en familj som mår dåligt, det här var ju en väldigt framgångsrik familj. Det var ju en familj som liksom utåt sett, det gick väldigt bra, för de hade bra föräldrar, hade bra jobb och döttrarna var välartade. Så det fanns ju inga tecken på att någonting var så allvarligt fel, förutom att den ena flickan då hade den här sjukdomen, och sen så visade sig att även den yngre dottern hade fått samma symptom. Så att jag kan förstå att faktiskt att man inte reagerade fullt ut. Det hade nog varit annorlunda om det hade varit en till synes mer trasig familj. Sen så är det ju så otänkbart. Ja. Det som sen hände, det är ingenting man överhuvudtaget kan ta in. Nej, liksom. Och det har ju faktiskt aldrig hänt tidigare. Nej. Det finns inget fall som jag känner till att det skulle ha hänt tidigare. Du har också tittat närmare på ett mord som har blivit löst den här veckan. Det är i Ulricehamn förra året. Kan du berätta bakgrunden till det? En 16-årig kvinna blir mördad när hon är ute och joggar. Och det finns liksom inga som helst, polisen har inga som helst spår. Mm. Och allting talar ju för då att den här mördaren, den här kvinnan, har ingen koppling till varandra. Och det är ju den värsta mardrömmen för mordutredare. För de flesta mord i Sverige klaras ju upp inom 48 timmar, typ 8 av 10 mord. Mm. Men det beror ju på att det finns en koppling som man kan gå på. Här fanns det inte det. Och det är ju då en mardröm. För då, var ska man leta då? Då kan man ju leta överallt. Och här fattar de då beslutet att masthopsa. De kallar in ett antal, eller ganska många, upp till 1000 män som ska komma dit för att topsas. För de har nämligen ett DNA-spår som de bedömer som väldigt säkert. Mm. Så då kallar de in männen och de kommer då. Och så är det en person som då inte kommer, som inte dyker upp. Man åker hem till honom, topsar honom hemma. Han säger att han har någon ursäkt för att han inte har kommit. Topsar honom hemma, åker därifrån. Och sen tar den här killen sitt eget liv. Och det visar sig att det blir en träff, en match på DNA. Så han är mördaren. Och jag kan inte någonstans frigöra mig från tanken att det kanske är lite det här som var polisens strategi. Att man väljer ut, man specificerar en målgrupp. Mm. Och det har man gjort med gärningsmannaprofiler och sånt där. En målgrupp som är intressant. Och så kallar man in alla till topsning. Och jag tror att det man väntar på är att någon inte ska komma. Mm. Att någon ska obstruera på något sätt. För det har ju hänt förut. Det har hänt förut. Vi hade ett mord i Norrköping 2005. Ja. En ung kvinna blev mördad på väg hem från disco eller krog mitt i natten. Mm. Och då definierar polisen målgruppen som att det är någon som jobbar på natten. Det är en taxichaufför, det är ett tidningsbud och möjligen en svarttaxiförare. Så att man kallar in alla dem. Mm. För topsning. Mm. Och då är det en som obstruerar. Och han är ju skyldig. Men du säger så här, jag kan inte låta bli att tro att det är så här. Vad säger polisen själva? Kan det inte vara så? Eller vill de inte säga det? Jag tror inte de skulle medge att det var så. Varför då? Därför att det låter ju lite... Det låter lite långsökt faktiskt. Man har gjort topsningar i andra ärenden. Mm. Där man har topsat jättemycket. Linköping till exempel, dubbelmord i Linköping. Det är kanske rekord i topsning. Där har man ju inte fått någon träff. Mm. Så att det är liksom inte... Det är ju långt ifrån säker strategi, om det nu är en strategi. Men vad innebär det här? Jag menar, trots allt så är det så. Det fanns ändå en mördare som inte hade någon koppling till offret, vilket gör honom till en större allmänfara, eller vad man ska säga, för allmänheten. Verkligen. Vi hade ju ett liknande ärende i Stockholm för något år sedan. Det var också en kvinna blev mördad i joggingspåret av en ung man som inte hade någon som helst koppling till henne. Och i båda de fallen så var det en slump att det blev just de här offren. Det kunde lika gärna blivit någon annan som var i joggingspåret just då. Och det skiljer det hela väldigt mycket från det vi pratade om tidigare, Bjärred. Det kunde inte ha drabbat någon annan än de det drabbade. Det fanns ingen som helst fara för någon annan i det läget än den här familjen. Joggingmorden, där kunde ju vem som helst ha blivit drabbat. Men är då inte den här typen av topsning ändå ganska bra?
om man vet liksom en begränsad grupp. Jo, men jag tror att det är ganska svårt, för att du ska veta ganska mycket om vad det är du letar efter för att hitta en målgrupp. För du kan ju inte bara skicka ut till alla män i hela Sverige. Det blir ju ohanterligt. Vi ska komma ihåg att DNA är ju också, det ska ju analyseras och det kostar pengar, så att jag menar, det är inte bara att det går ju inte så här fort, utan det är ju en liten process, och ju fler man topsar, desto större process blir det ju. Ja, tack snälla Hasaro för att du kom hit och fördjupade våra kunskaper lite grann i de här två fallen som ju har väckt enorm uppmärksamhet, och framförallt känslomässigt har det varit.